Välkomna till Rapport. Minst 5 människor har förts skadade till sjukhus nu i natt efter att en del av golvet i Norrlandsoperan i Umeå rasat samman under en rockkonsert. Ett flera meter stort hål öppnade sig under fötterna på publiken när några golvbalkar gav med sig och människor sjönk ner i ett 2 meter djupt hål. De svårast skadade fördes i ambulans till universitetssjukhuset i Umeå. Och enligt TT rörde sig om armbrott, sårskador och liknande. 15-20 personer fick lättare skador och chockades. Olyckan inträffade vid 23:30 under en konsert med rockbandet Mando Diao. Man räknar med 815 personer i publiken. Området kring Norrlandsoperan är avspärrat. Polisens tekniker ska undersöka vad som orsakat olyckan. Emma Forsberg var en av dem som drabbades. Kanske hade gått minst 3 låtar i alla fall. Mm. 3 ungefär. Och sen känner man att man hade följt kanske 3 meter. Och sen känner man bara 2 i alla fall. Att bara folk ramlade på en snacke och typ alltså överallt bara folk bara som ramlade på en. Ja, det var sjukt. Man trodde verkligen att man skulle dö. Tiotusentals amerikaner protesterade igår mot kriget i Irak. Det samma dag som ytterligare fler amerikaner dödades i kriget. Men presidenten vill fortfarande skicka fler amerikaner till Irak. Deras berättelser är gripande. Det handlar om pappor, söner, döttrar och bröder som är soldater i krigets Irak. Och nu vill USAs president George Bush att såna här öden ska bli fler, då han vill sända ytterligare över 21 000 soldater till Irak. Men kriget får allt mindre stöd i USA och igår så genomfördes därför den största organiserade krigsdemonstrationen. Some of us remember a time when it was that fear, there was nothing to fear but fear itself, and now we have a president who's saying be afraid, be very afraid. Well, we're not afraid. Demonstrationen skedde samma dag som ytterligare 7 amerikanska soldater dödades i Irak. Och bara en dag efter att George Bush avvisat kritiken som kongressen framfört mot hans Irakpolitik. And we're going to let them know that in a democracy, and we're going to show the world that in a democracy, we're the deciders. Barn som andas in mycket bilavgaser riskerar att få permanenta lungskador. Det här visar en ny studie som publiceras i den medicinska tidskriften The Lancet. Hade luftkvaliteten någon betydelse för er när ni valde bostad? Nej, det var väl allmänt att flytta ut lite mer ut mot landet, om man säger. Så skulle det bli lite bättre så, men jag tänkte inte på luften. Gjorde inte. Nej, kanske var det inte luftkvaliteten som avgjorde var du bosatte dig. Men nästa gång kanske du ska ta hänsyn till den också. För enligt en amerikansk studie riskerar barn att få bestående lungskador av för mycket avgaser. Forskarna mätte lungstorleken på knappt 3700 barn en gång per år under 8 år. Och resultaten visar att barn som bodde mindre än 500 meter ifrån en freeway, en större väg, hade tydligt försämrad lungtillväxt jämfört med barn som bodde 1,5 kilometer ifrån en lika hårt trafikerad väg. Och enligt flera svenska forskare är de här resultaten mycket intressanta. De bekräftar det som vi har misstänkt, att det är just vägtrafiken som är den viktigaste källan till luftföroreningar som påverkar barns hälsa. Redan i år ska många fler automatiska fartkameror sättas upp. Det avslöjar Vägverket för Rapport. Den nya generationens fartkameror blev förra året en allt vanligare syn på vägarna runt om i Sverige. Från mars fram till årsskiftet sattes 700 kameror upp på 103 sträckor och 190 mil väg. Och trots att Vägverket idag ännu inte lyckats få precis alla i drift är det bestämt att fler ska sättas upp redan i år. Ja, det blir mer kameror. Hur många kommer att dröja en liten tid då innan vi kan säga, men det ska vi väldigt snart kunna säga. Men redan nu säger tjänstemän på Vägverket till Rapport att det rör sig om 100-200 fler fartkameror som ska sättas upp på 20-40 nya vägsträckor under 2007. Varje kamera som automatiskt för över bilder på fortkörare till polisen kostar nästan 500 000 kronor. Men pengarna är väl investerade, anser Vägverket. Ja, hittills så räknar vi med att hastigheten har minskat med ungefär 8% i förhållande till hur hastigheten var innan kamerorna kom upp.
Mer om trafiken. Aldrig tidigare har så många bilister testats i polisens nykterhetskontroller som under 2006. Sammanlagt gjordes drygt 2 255 000 utandningsprov, vilket är 500 000 fler än året innan. Det gav också resultat i form av drygt 27 000 påverkade förare. Och polisen räknar med att det här kan ha sparat upp till 80 människoliv. Så ska vi konstatera att en ny Tärnabyåkare tog sin första världscupseger när han vann slalomtävlingen i österrikiska Kitzbühel. Först Ingmar Stenmark och Stig Strand, sen Anja Persson. Idag var det då dags igen, ännu en gång, för en åkare från Tärnaby kliva högst upp på prispallen. Jens Bygdemark var namnet, bara 21 år gammal. Okänd för många kanske, men han har åkt bra hela säsongen och idag i den klassiska skidorten Kitzbühels slalomtävling tog han alltså sin första världscupseger. Han ledde överlägset efter första åket, dryga sekunden före tvåan, och även om det var lite nervöst i andra åket vann han till slut klart, 87 hundradelar före österrikaren Mario Matt. För Sverige och Åre är det här den bästa reklamen. Ännu en svensk åkare som kan vinna guld i hemma-VM i Åre som startar i början av februari. Vädret så i natt kommer ett snöområde in från sydväst och sprider sig över västra Svealand och Götaland. I södra och mellersta Götaland övergår snöfallet i regn fram på dagen och det är varning för besvärligt väglag. I norr blir det ännu en kall vinterdag. Fortsätt följa rapport, jag ser på återseende.